Hej på er och välkommen till en ny video. Idag så är det tisdag den 18 februari, klockan är 12.09. Och grejen är att det här är så himla spontant. Jag ska se om man kan lägga in er. Den här videon är så sjukt spontan. För att egentligen hade jag inte tänkt att jag skulle filma idag. Och jag har de senaste dagarna haft så lite... Nej, jag har inte haft en enda video idé. Och... jag hade beställt lite saker för en video, men det blev fett mycket problem med de beställningarna, så att de kommer inte hinna komma i tid. Och i helgen ska jag iväg. Ja, jag hade liksom ingen video jag kunde filma liksom. Och jag har varit så nere de senaste dagarna. Ska se, jag letar efter mitt ögonbrynsgel. Jag ska bara lägga på lite ögonbrynsgel och sen ska jag dra, för jag ska komma till det. Jag har varit så nere de senaste dagarna. Och som ni ser på rummet här som är kaos, så har jag inte mått så bra. Och jag har inte pallat städa. Jag har inte haft någon motivation till att göra någonting. Och jag har fått så här, vad heter det, återfall i ätstörningstankar. Om man säger så. Jag har inte agerat ut dem, men... ja, jag har känt mig väldigt deppig och sådär. Så att därför har inte jag filmat någonting sen min syster var här. Jag tror att det typ blir lite så när jag har varit med familj, att jag typ får lite längtan hem. För att man har så kul. Det är samma sak när jag har varit hos dem. Och sen åker hem. Men det är ju klart, det är ju ens familj. Och vi träffas inte så ofta längre. På grund av att jag bor så långt bort. Jag kände så här som jag nere i morse och hade ingenting att göra, inga planer. Karl är och jobbar och kommer hem på torsdag, och liksom jag har som sagt haft problem med beställningar för en video jag skulle ha gjort. Och hade ingenting att göra idag. Så då hörde jag mig till Madde, min kompis, och det ska på second hand. Det finns en second hand nära där hon bor som har öppet på tisdagar och lördagar. Och jag har hört väldigt mycket om den. Alltså det är många som har nämnt att den är bra. Så då tänkte jag att då kan vi göra det idag. Och som tur var så hittade jag ett batteri som var laddat till min kamera. Det är så dumt för att man måste ladda batterien i kameran. Så att jag kan liksom inte gå och lägga ett batteri nu på laddning. Så jag måste verkligen införskaffa mig en laddare till... mina batterier. Jag har redan hittat den, men jag har bara inte köpt den. Så att det är rätt bökigt. Men i alla fall, ni ska få hänga med och ja, det ska bli kul. Madde hade inte heller någonting att göra, så passa bra. Och jag måste faktiskt ta tag i och städa, alltså. Det är liksom så, jag har inte haft någon motivation. Så jag har bara inte gjort något. Men alltså det är så, man har såna, alltså den här, jag har legat konstigt, min extension sticker rakt ut. Alltså man har väl såna dagar ibland, och nu var det dags för mig. Alltså jag har ju mått väldigt bra på senaste och har väldigt mycket motivation, men sen, nu är så skönt det. Men vi har Alfons i alla fall, myse. Jag ska ta och borsta tänder, hitta någonting att ha på mig bara, och sen ska vi... åka. Jag tänker att vi kan höra stå. Jag är lite stressad. Sådär, jag har snabbt fixat mig. Slängt på mig kläder. Byxor är ifrån min klädkollektion. En grå kappa, vit tröja, en väska, halsband från min klädkollektion. Jag har inte hunnit äta någon frukost. Så det är inte så jättebra. Men ja, det får vara. Vi kanske kan dra och käka någonting sen eller någonting. Sådär då. GPS igång. Så. Och nu drar vi helt enkelt. Det är... oj, oj. Jäpp, här är det trångt. Så jag ens kommer ut här faktiskt. Tjena. Någon har ställt sig så dumt bakom mig.
Jag som i någon vlogg klagar på att folk inte ställer sig nära nog. Nu är de ju för nära. Alltså det är så fint väder ute idag. Det är verkligen så i Karlskrona. Det är helt magiskt när solen väl är framme. När den inte är det så kanske det blåser en del. Oj, hjälp. Men det är så fint när det är sol. Men nu ska jag helt enkelt ta och fokusera på att köra utan att dö. Så vi hörs helt enkelt när jag är framme. Jag har landat hos Madde och sitter nu och väntar på dem. Det blåser nu plötsligt en hel del här. Men jag vet inte riktigt så här vart det här stället ligger. Så jag vet inte om vi ska gå dit eller om vi ska ta bilen lite. Men det märker vi. Hennes syster hänger även på. Hon är ju en, vad heter det? Second hand, torsk. Hon har koll. Så att med hennes hjälp kanske vi kan hitta någonting riktigt bra idag. Vem vet. Hade dock också behövt in till stan för guld, eller till guldfynd och köpa ett par bra såna här ringar till de här mindre hålen jag har. För att de jag har nu är från glitter och det är inte bra för mina öron och jag har haft problem med infektion och jag tror inte att de gör saken bättre om man säger så. Så att jag gärna vill köpa ett par bra såna. Men det kanske vi gör sen. Vi får se. Vi kanske att vi kan dra in en fika. Jag har som sagt inte ätit. Jag väntar som sagt på dem. Nu ska vi se. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. If I'll ever figure out where the road goes. Klockan är nu 10:02 och vi har begett oss till, är det ett café eller vad ska man säga? Alltså typ café, pub, fik. Café, pub, restaurang. Ja, och vi har beställt mat och alltså titta på detta. Det här är en bakpotatis med kyckling och någon typ örtröra. Du hade med skagen och pizza. Nice, och kolla på den här inledningen. Alltså det är så himla nice här. Så vi ska käka, vi håller på och typ planera lite, ni kan börja. Ni behöver inte vänta på mig. Vi håller på att planera typ ifall vi ska åka någon roadtrip eller någonting imorgon. För det har varit skitkul och så kommer även min kompis Micke följa med. Det här vi tvingar honom. Ja. Och vi funderar typ på Kalmar. Och så åker vi till massa olika second hands. För vi googlar upp och det finns massa som är öppet imorgon. Det har varit så kul. Så mysigt. Cool. Ja. Och typ promenera. Ja. Vi alla bara, ja, kände. Ja, nej. Men nu ska vi testa det här. Jag som är besatt av bakpotatis. Så det är trevligt. Ja, så nu är det ju liksom att testa allt i stan. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. So high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Och jag har precis kommit hem från att ha varit på ICA. Madde och Cornelia skulle dra så då passade jag på att hänga med en bit och gå till ICA. Och jag ska visa er vad jag har köpt. Det är kaos här inne. För att Madde och Mikael var här igår. Och jag och Madde vi hade gjort, vad heter det? Nachotallrik. Så jag har inte hunnit diska det. Har även hämtat ut ett paket, det är jeans. Jag lägger det här borta så länge. Det är rätt stökigt här faktiskt. Massa paket och ett. Jag kan förresten säga att min bok, självbiografi, har kommit ut i pocketformat nu. Den har tidigare funnits ute i inbunden version, nu är det i
Pocket. Pocket är ju en billigare variant. Alltså titta på mig, det här, alltså det är en gammal bild. För att jag var väldigt petig med att jag gärna vill ha en gammal bild på mig. I alla fall din, alltså det är en ny version av boken. Jag vill att det ska vara samma Lisa på boken som skrev boken, om du förstår. Att det är hon från, alltså jag minns inte när jag skrev boken nu, men det är några år sedan. Två. Och hon var ju liksom ett helt annat headspace och sådär än vad jag är. Lisa 2020. Men ja, är ni intresserade och har ni inte läst den så finns den nu i pocket. Finns även som ljudbok också, där ljudböcker finns. Och den handlar liksom som den heter, ni vann aldrig, så tog jag mig levande genom högstadiet. För det var precis så det var. Det var en kamp varje dag att försöka ta sig igenom högstadiet. Jag har varit retad sen jag gick på dagis. Och i boken får man följa det och liksom hur det varit på nätet när man har varit grovt mobbad i skolan. Och på nätet var jag faktiskt otroligt uthängd. Det är så hemskt med mobbning och därför tyckte jag det var så viktigt att göra den här boken. För att så här bring awareness. Och jag har ju varit med om olika typer av mobbning. Både på nätet och fysiskt i skolan liksom. Och ja, kände att det var viktigt att ta upp det helt enkelt. Men jag ska ju visa er. Jag har köpt taco chips, cola, ost, salsa, lime, jag har en avokado och sånt hemma från igår och gräddfil och så. Sen så var det 2 för 40 på Celsius och det var så länge sedan jag drack Celsius, jag kan inte uttala det. Jag har inte druckit det på flera år så jag ville testa. Peach vibe, flamingo. Det var 2 för 40 så. Alltså det är verkligen så kul att jag har börjat lära känna mycket folk här. Ja, men det är verkligen en så himla ny grej för mig att vakna upp och bara skriva till någon och bara, tja, ska vi göra någonting så som idag? Jag vaknade och sen så drog jag bara. Det är verkligen en ny grej. Och jag har verkligen träffat så genuina människor. Det är så kul. Jag har ju haft så mycket problem med det sociala under så många år och ja, som jag läser boken, jag blir rörd. Ja, nej. Jag har verkligen träffat så fina människor. Och det är så kul, verkligen. Jag börjar typ gråta nu alltså. Jag måste sätta mig lite. Alltså den senaste veckan har jag bara varit i ett så här sjukt dåligt headspace alltså. Och det har varit så bra länge som jag påpekade eller som nämnde i början av videon. Jag har mått skitbra så länge men sen så bara kom det en dipp och jag tappade helt inspiration och idéer för videos och kände mig helt hopplös och att jag var dålig och att jag började tänka negativt om mig själv och min kropp. Och givetvis är det inte så att jag säger det för att få bekräftelse utan jag vill ju visa att jag, även jag har det dåligt och jag tycker att det är så viktigt att vara transparent liksom och berätta hur det egentligen är och ja, det tycker jag ändå att jag är hyfsat bra på. Och jag vill vara ärlig med, har jag en dålig dag så säger jag det. Usch, vad varmt det blev nu. Det var skönt att jag har haft folk att hänga med nu de senaste dagarna liksom. För jag har verkligen hjälpt. För liksom, hade jag nu inte åkt iväg med Madde och Cornelia idag, då hade jag bara suttit hemma i min soffa och inte gjort ett skit. Och bara varit i så här ett dåligt headspace. Men nu så känner jag så här att det känns bättre nu. När jag sitter här själv och har varit med dem hela dagen. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar. Men det känns mycket bättre nu. Jag vet inte. Jag är så trött. Så less på människor som utnyttjar en och inte genuina. Och därför blir man typ extra rörd när man lär känna nya som verkligen är genuina. Och jag, alltså ett mål för 2020 är verkligen liksom att stå upp för mig själv ännu mer än vad jag gjort tidigare. Jag tycker att jag har blivit bra på att stå upp för mig själv och se vad jag tycker genom åren. För att jag har lärt mig genom mobbningen och så att ja, men typ när man pratar med lärare och sånt att det är så viktigt att vara tydlig och säga så som det faktiskt är. Och inte gömma undan någonting och få det att låta mindre än vad det egentligen är. Utan verkligen säga så man känner. Och jag måste ta med det ännu mer in i 2020. Jag måste verkligen stå på mig mer och känner jag att något är fel och att jag känner inte att jag blir behandlad bra så måste jag säga det. Och inte alltså man ska inte låta bli körd med. Nu har jag bara bra människor runt mig. Och det är så jag vill att det ska fortsätta. Om ni förstår. Att
liksom har ni folk i ert liv som inte ger er någon lycka utan bara trycker ner er och får må sämre, då måste ni liksom ta bort den relationen från ert liv, för det kommer inte ge er någon nytta överhuvudtaget. Och det är verkligen så jag känner. Ja, det var skönt att öppna upp sig lite faktiskt. Men på tal om något annat, jag ska visa er de sakerna jag hittade på second hand idag. Tidigare, alltså för några år sedan, så handlade jag en hel del på second hand. Men sen så bodde jag så långt ifrån några bra så det blev liksom inte av. Men den vi var på idag hittade faktiskt två nice grejer. Jag blev helt snorig. Det var två stycken skjortor och jag tycker det är så snyggt med så oversized skjortor. Man tänker typ när det blir lite varmare att man kan ha på cykelshorts under. Och typ mina såna här feta kängor. Alltså så snyggt. Så att den första är den här, den var faktiskt från Hugo Boss. Vilket var lite otippat att se, om man ska säga. Och den är i en grå färg. Och den är riktigt snygg tycker jag. Lite svårt att se kanske nu när man bara håller upp den, men den är faktiskt skitsnygg på. Och sen så på fickan här så står det Boss. Åh, den var snygg och det var bra kvalitet. Och den känns liksom ny ändå, alltså att den inte används så skitmycket. Nu ska inte du göra sönder den. Och jo, jag ska se vad den kostade. Den kostade bara 70 kronor. Och sen en till skjorta. Den här vet jag inte vad det är för märke, Madison Avenue. Den kostade 40 kronor. Och den ser ut så här, också så här oversized. Och den är, ni ser här i mönstret, skitsnygg. Sen så var jag då och köpte örhängen, vilket var skitnödvändigt för att jag har haft infektion i det här örat. Och det börjar bli bättre nu när jag håller på att rengöra det. Men att ha ett par bra örhängen gör ju också saken bättre. För att mina öron är så känsliga, så de behöver bra, vad säger man, material. Jag har köpt två par kreoler som det heter. Det är ju sådana små som jag har nu. Och de är i två olika storlekar. En som är något större som ska vara i andra hålet. Och ett par som är lite mindre. Som man har i det tredje hålet. Så att det blir stort, lite mindre. Nu förstår jag. Så jag ska ta och byta till de här sen tänker jag. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jag har fått igång en disk så det känns väldigt, väldigt skönt. Ja visst är det duktigt va? Nej men alltså kan jag sluta börja gråta? Jag tänkte precis så här säga bara, det känns så skönt att jag har fått prata ur mig lite. Jag är så mycket gladare nu och så ska jag börja gråta igen. Alltså, jag typ skakar. Alltså det är någonting med mina hormoner typ i kroppen just nu att det är så himla upp och ner. Alltså jag vill bara förtydliga att nu gråter jag inte för att jag är ledsen, utan jag gråter för att jag känner mig såhär lättad. För att jag är verkligen en sån person som måste, alltså, prata ut när det är någonting som bekymrar mig. För att annars så har jag det bara inombords, så jag måste bara få säga det och då kan jag liksom släppa det någorlunda liksom. Ja, för att de senaste dagarna jag har såhär bara, som jag sa förut, det har bara varit blä, alltså riktigt blä liksom. Och därför kändes det så skönt då liksom att bara få det sagt typ. För att nu typ trillar in så här DMs från folk som undrar, vart är mina videos? Ska du inte lägga upp något snart? Men alltså, jag har inte haft någon video i det. Och jag har bara suttit i min soffa och känt mig typ sämst på jorden. Men ja, jag vill bara förtydliga att ja, nu är det bättre. Jag har fått prata och alla har dåliga dagar och därför vill jag liksom säga det. Jag har haft en dålig vecka. Eller jag vet inte, hur länge sedan var Ida åkte hem? Sen Ida åkte hem har jag inte mått bra, helt enkelt. Och det vi har fått sagt, helt enkelt. Det jag ska göra nu är att jag ska sitta och kolla på YouTube, tänkte jag. Jag vill gärna få upp den här videon för att, ja, så att ni får höra det här. För att imorgon så ska vi iväg till Kalmar. Jag tänkte filma då också. Och jag vill gärna ladda min kamera och sådär också. Jag tänkte faktiskt ta och avsluta den här videon nu. Så jag kan redigera den och få upp den idag.
Jag hoppas att ni tycker att det är okej. Alltså jag har gjort väldigt långa vloggar på den senaste tiden och flera dagar. Så att ja, jag hoppas att det är okej att den här videon inte är en sån high tech video. Så ska jag facetime med Carl lite sen. Det ska bli kul. Men jag vill bara säga att jag uppskattar er så himla mycket. Jag är så himla tacksam över att jag får ha er i mitt liv. Och det hjälper mig så himla mycket att prata med er. Även fall jag inte hör vad ni säger nu eller vad ni tycker och tänker. Men i efterhand så är det så kul att läsa kommentarer och så. Man märker verkligen att man har en gemenskap. Det är verkligen så. Och det är sjukt ändå så här hur bekväm jag verkligen känner mig för att öppna upp mig så här för så mycket människor. Men det känns bara så rätt. Det känns verkligen som att man öppnar upp sig för en vän typ. Förresten. I got glasses. Nej. Nej, nu. Ja, i alla fall. Jag vet inte vad det där var. Men ja. Jag älskar er otroligt mycket. Jag är så tacksam att jag har er i mitt liv. Och ni får helt enkelt ha en bra kväll. Hejdå.